avbryte, men nå begynte jeg å spille i G-dur, og da går den mollvendinga i E-moll. Da... Det var en H7. En vending til da. Bra. Ja, så. Så da, bare broder. Ja. Men du tar inte en ensam ton där, utan att du kopplar ihop den med någon annan. Det händer att jag måste ta enkelte toner, för då har jag inte hittat någon. Ja, men det är inte. Men det hörs att det är så väldigt fyllig musik att det, man hör ju att det är flera toner i samma ton. Du trycker ner flera knappar på samma ton. Flera toner på samma. Samma klämmer ner flera knappar på samma ton. Ja, ja. Du kopplar ihop dem. Ja. För då den kan man säga den höjaste tonen i akkord.